mysigt med det här då. Med den tysta inledningen så blir det lite grann känslan av en träningsmatch. Något i den stilen. Och nu går vi från träningsmatch till riktig derbymatch. På Stadshagen. En sån där februari träningsmatch på Stadshagen. Med snövallarna runt omkring. Michel, det är ju det första derbyt på det sättet mot AIK för Djurgården. Det är klart att det blir en extra krydda. Sen känner ju de varandra lite grann. Jag menar, Rickard Norling startade ju om efter förra gången han fick sparken. Eller gången han fick sparken av AIK startade han ju om i Assyriska. Och då var ju Öskan i...